Vi har ett grupparbete och vår grupp har valt att göra en handkräm för att se hur det fungerar och se om man skulle kunna göra det på ett miljövänligt sätt. Och det här gör vi då genom att bilda ett emulleringsmedel som är ett medel som gör så att två olika ämnen som inte kan binda sig med varandra kan göra det helt enkelt. För att framställa vårt emulleringsmedel som vi använder så använder vi oss av glycerol och detta är en restprodukt som kommer från tillverkning av matoljor. Och sen så reagerar vi glycerolet med en karboxylsyra för att få fram emulleringsmedlet och karboxylsyran vi har använt oss av nu är naturligt förekommande. Och sen så använder vi destillerat vatten, olivolja och cetylalkohol. Och sen för att få krämen att lukta gott så använder man någonting som kallas för ester som i princip är en parfym. Så nu har jag mätt upp vårt emulleringsmedel och nu ska jag mäta upp olivoljan. Nu så ska vi ha i cetylalkoholen och sen ska vi sätta det på värme. Och när det har smält så ska jag lägga i termometern och så ska vi få upp det till 70 grader. Vi ska nu svalna lite granna och sen så ska vi hälla ner vattnet i oljamixen och blanda riktigt ordentligt. Nu har den 70 grader. Och så ska vi kolla så att vattnet har nått 45 grader. Det är ganska viktigt för att få den rätta konsistensen. Nu är det sista steget och då ska vi hälla vattnet i oljan och till slut så blir det en hudkräm. Nu har jag hämtat esten, alltså oljan som luktar gott. Den här doftar lite vanilj. Och vi ska inte ha mycket alls utan bara liksom typ två droppar så. Roligaste steget. Den känns nästan bättre än den vi gjorde tidigare. Luktar den gott? Ja. Målet var väl att få en hudkräm som återfuktar huden och luktar gott. Jättenöjd faktiskt. Man blev väldigt len om händerna. Det har varit jättekul. I och med mitt tidiga intresse inom kemi så har det varit jättekul. Det var roligast här nu på organisk kemi. Nu när vi har gjort hudkräm, men det är det bästa som jag har gjort hittills. I den här kursen har vi haft jättebra handledare. Våra professor har alltid varit där och liksom stöttat oss och hjälpt oss i det vi behövde. Vi fick under några tillfällen vara i hans labb och laborera. Det är bara fantastiskt att se hur engagerad en professor kan vara.